Vi började med att kapa isär en liten bil. Och så byggde vi hängaren runt så att den blev körbar. Det är en 1,4 liters bensinmotor. Och sen är hela skalet klätt med plexiglas så man kan se inifrån och ut. Men inte utifrån och in. Med hjälp av den här plastfolien här. Det är lite trångt, men när man sitter så sitter man bra. Vi kör nu. Det är en bra linje. Vi håller linjen. Han som sitter och kör här, Björn, han pratar med mig som sitter och kör bilen. Jag pratar i min mikrofon och jag hör Lasse i mina lurar. Och då pratar vi om hur vi får till det här för att kunna hålla räta linjer. För det är inte lätt att backa så här snabbt så här långa sträckor. Tricket med detta det är att när jag kör hjälper jag till att svänga lite grann först. Så han känner att där kommer svängen, då följer han mig. Vänster, räta upp, räta upp. Så det bygger på tillit och harmoni kan man säga. Hur fort det går, det kan jag inte riktigt säga, men det går fort.